tror att du är världens bästa förare bara för att du har en trimmad Saab. Nej, jag säger bara att jag kör bättre än dig. Ha! Jag tog körkort när du sket i trasor, din jävla grönmes. Ja, vi kan ju ta en test. Jaha, jag är skåpbilen och du är Saaben då. Nej, samma bil. Vi tar tid från torp och ner till sjön. Jag har kronometer. Okej. Du kör först. Du är inte klok. Du är ta mig fan inte klok. Nu är det en tur. Vad hade jag för tid? Jag glömde stoppa den. Rally! Ni är inte kloka, bara åker härifrån utan att säga någonting. Han fick stå och tuta i 5 minuter den där innan jag fattade att ni var borta. Vi skulle ju bara testa hans bil. Ja, ja, ja. Jag vet precis hur han kör. Du har familj, har du glömt det? Åka med honom, det... livsfarligt, ja. Du bryr dig inte om din familj, det har du i alla fall bevisat. Alltså, nu får jag inte åka bil, eller? Åka bil? Kallar du det för åka bil? Sladda omkring i skogen på det här viset. Om nu Kjell är så barnslig, det säger jag ingenting om, för han har ingen familj. Men du har ju... Hej,